för att jag vill att Svenska kyrkan ska vara öppen för alla. Inte minst för de som är ensamma, utsatta och på flykt. Vill du ha en öppen folkkyrka i hela Sverige som värnar om barn och ungas välbefinnande, ska du rösta på Centerpartiet i kyrkovalet 2017. För mig är det viktigt därför att kyrkan är en trygghet för så många människor. En röst på Centerpartiet i kyrkovalet innebär en kyrka som är fortsatt öppen för alla. Vem man än är, vilken ålder man än har, var man än kommer ifrån, vilken sexuell läggning man än har. Därför kyrkan gör oss människor trygga och ger oss stöd vid olika sammanhang under livets gång. Du ska rösta i kyrkovalet 2017 för en mer lokal och öppen kyrka så att du och de resterande medlemmarna i din församling kan bestämma och ingen annan. För att församlingarna i Svenska kyrkan ska kunna fortsätta med det sociala arbete man gör i hela landet. Och till dig som är medlem i Svenska kyrkan, använd din rösträtt. Det här valet är viktigare än någonsin. Stå upp för en öppen, tillgänglig och tolerant kyrka i hela landet.